Hej, nu har vi precis varit här och ätit på Port Campbell. En väldigt fin restaurang med en bar precis intill som är I samhörighet. Vi har precis fått äta god scotchfilé med pepparsås, väldigt god. De har väldigt stor bar här också, så du kan köpa vin, rött vin, vitt vin, lokal öl om du så vill. Det är väldigt trevlig miljö här. Väldigt mysigt och de har en eldstad precis här bredvid mig. Personalen är väldigt trevlig och vi är precis längs med The Great Ocean Road, så det är ett trevligt ställe att titta in I och hälsa på. Jag gillar stället så, hittills och väldigt mysigt och god mat måste jag säga.